er allihop och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av podden Magiska godnattsagor. Det är vi som är Niklas och Tobias. Och ni kanske undrar, varför kommer ett nytt avsnitt för alla idag? Det är ju söndag. Ja, precis. Idag är det en lite specialare. Dagens avsnitt är nämligen sponsrat av glassaffären Gelateria Positano. Så är det. Och det är därför som alla kan lyssna på detta avsnitt. Det tycker vi är superkul. Och ni som lyssnar kanske undrar vad Gelateria Positano är för något. Det är en glassaffär som säljer hemmagjord italiensk glass gjord på äkta råvaror. Ja, gelato betyder just glass på italienska. Och idag så har vi åkt till en av deras glassaffärer som ligger på Kungsportsavenyn 22. Ja, det är precis vid Valand här i Göteborg. Och ni kan få undra vad vi gör här. Vi sitter här på uteserveringen, äter glass och så planerar vi det sista inför våran resa som drar igång imorgon. Ja, imorgon så bär det av. Vi har precis tankat husbilen, packat nästan allting och nu är det bara det sista som ska göras klart innan vi drar. Ja, vi har ju ritat lite på en karta här så att vi ska få en så bra resväg som möjligt och så att vi hinner se så många städer som möjligt. Ja, och vi ska börja vår semester från Marstrand. Sen åker vi söderut mot Skåne och sen vidare ner mot östkusten för att sedan åka uppåt i landet. Det ska bli så himla spännande det här. Jag hoppas nu bara att husbilen håller och att vi hittar dit vi ska. Men det är inte bara du och jag som ska åka, Niklas. Vi tar ju givetvis med oss Aida och hon har faktiskt lovat att hon ska lära oss lite om alla städer som vi kommer att besöka. Vi kollar med henne om hon är taggad. Hej Aida! Hej på er gottegrisar. Vad gott med italiensk glass. Det är synd att jag inte kan äta glass. Jag är supertaggad på resan. Jag håller på att samla ihop information om städerna. Och jag tror att ni kommer att lära er mycket kul. Men du Aida, vi kan ju inte bara sitta här och slappa och njuta av solen. Vi vill ju gärna lära oss något redan nu. Det ska ni få göra. Visst vore det passande med lite ny fakta om glass? Ja, det låter ju toppen. Då skriver jag ut den till er här. Då kör vi igång dagens fakta. Idag om glass. Glass är ett fryst livsmedel som är gjort av socker, grädde eller mjölk och ibland ägggula. Det är gott att äta när det är varmt ute eller när man vill ha någonting sött. Glass kan ha olika smaker som till exempel choklad, vanilj, jordgubb, citron och mycket, mycket mer. Man kan också ha lite olika saker på glassen som till exempel strussel, kolasås, grädde eller frukt. Glass har funnits väldigt länge. Det första som gjorde glass var antagligen kineserna för flera tusen år sedan. De blandade snö med fruktjuice och honung. Senare så börjar man göra glass i andra länder, som Italien, Frankrike och England. Glass är populärt i hela världen. Varje år så äter människor ungefär 15 miljarder liter glass. Det är lika mycket som 6000 simbassänger. I Sverige så äter vi faktiskt mest glass på sommaren. Men i Norge, där äter de mest glass på vintern. Gelato är en italiensk typ av glass och den är gjord av mjölk, socker och ibland ägggula. Den har mindre fett än vanlig glass och är mer krämig och smakrik. Gelato betyder frusen på italienska och finns i många olika smaker som pistage, hasselnöt och tiramisu. Ja, vi har ju både ätit glass och lärt oss om glass idag. Väldigt gott! Men nu har vi faktiskt en liten bra grej till alla vuxna som lyssnar på oss. Kan inte du ta och berätta om det, Tobias? Ja, vi har fixat en bra grej för alla som besöker Gelateria Positano. Om man viskar Dr. Bajskorv till de som jobbar i glassaffären så får man 15% rabatt på sin beställning. Nej, men vad bra! Och det kanske är många som kommer att hälsa på här i Göteborg nu i sommar. Och då kanske de är lite glassugna. Då vet ju de vart de ska någonstans. Och affären, den ligger mitt på avenyn. Så då kan man passa på att titta på Poseidon samtidigt. Ja, han är ju rolig. Det är en superstor staty av en naken gubbe som håller en fisk som sprutar vatten.
Ja, bara det är ju värt en resa till Göteborg. Ja, och för er som redan bor här i Göteborg eller i krokarna så finns det faktiskt gelateria Positano-affärer både på Frölunda torg och i Mölndals galleria också. Men kan man viska Dr. Bajskorv även där? Jajamän, och det kan man göra hela sommaren. Hela vägen till 31 augusti. Gud vad gött. Ja, men nu tycker jag vi ska gå vidare till kvällens saga. Ja, det tycker jag också. Dagens saga, den är önskad av två syskon från Göteborg som heter Leon och Flora. Och de är 8 och 3 år. Och de älskar somrar i Italien. Hej, jag heter Leon och jag är 8 år. Och min lilla syster heter Flora. Och är 3 år. Och vi gillar Italien. Så vi vill att Aida ska skapa en saga om 2 syskon som reser runt i Italien. Nämen, det låter ju som en väldigt passande saga för idag. Aida, tror du att du kan fixa det åt oss? Det är klart Aida fixar det. Men först har jag en liten fråga. Jaha, okej. Vill ni höra ett skämt? Nej. Ja, jag vet inte Aida. Det var en gång en göteborgare som stod vid en brygga. Då såg han en engelsk man som ramlade ner i vattnet. Help, ropade engelskmannen. Då sa göteborgaren, kolla där är någon som pratar flytande engelska. Nej du Aida, nu får du faktiskt skriva ut sagan åt oss istället. Din tokstolle. Okej, här kommer Leon och Floras saga. Tack så mycket Aida. Då var det dags för kvällens saga. Ett magiskt äventyr i Italien. Det var en gång 2 syskon, Sofia och Matteo, som bodde i Sverige med sin mamma och sin pappa. De älskade att resa och drömde om att åka till Italien. Och där ville de se Colosseum, Venedig och Vesuvius. En dag så fick de veta att deras farfar hade lämnat dem en gammal bil i sitt testamente. De blev överlyckliga när de fick se att det var en Lamborghini. De bestämde sig för att åka till Italien med bilen och uppleva alla de platser som de hade läst om. Men det var inte så lätt som de trodde. Bilen visade sig vara magisk och kunde prata. Den hette Luigi och var väldigt skämtsam och busig. Luigi ville först inte alltid köra dit Sofia och Matteo ville, utan hade sina egna idéer om vad den tyckte var roligt. Han älskade att köra snabbt och spela spratt på andra bilar. Han var också väldigt hungrig och krävde att få äta pasta, pizza och gelato varje dag. Sofia och Matteo fortsatte sin resa genom det vackra Italien i sin magiska bil. På deras äventyr så mötte de en pratande katt som hette Felicia. Och Felicia visade dem små hemliga gångar och gömda skatter i en gammal italiensk villa. Och genom att följa Felicias ledtrådar och lösa kluriga gåtor så lyckades syskonen hitta en glittrande skattkista som var full av färgglada ädelstenar och guldpengar. Under deras resa till kuststaden Amalfi hamnade de mitt i ett dramatiskt vulkanutbrott vid Vesuvius. Röda glödande lavaströmmar flöt ner för berget och hotade att förstöra allt som kom i dess väg. Sofia och Matteo behövde snabbt tänka och använda sin modighet för att rädda sig själva och Luigi från den heta faran. Med hjälp av Luigis magiska förmågor att flyga över hindren så lyckades de fly till en säker plats och bevittnade den mäktiga naturkraften på avstånd istället. I den förtrollande staden Venedig mötte de en talande gondol som hette Gio. Och Gio kunde sjunga vackra sånger och tog med dem på en romantisk gondoltur genom stadens smala kanaler. De fick beundra de vackra palatsen, broarna och den fantastiska maskeraden
under Venedigs karneval. Gio berättade också historier om sjömonstret som lurade under vattenytan och om legender om försvunna skatter gömda i stadens labyrintiska gränder. På deras äventyr stötte de också på en magisk fontän i Rom. Fontänen hade förmågan att uppfylla önskningar. Sofia och Matteo önskade sig att de alltid skulle kunna resa tillsammans som en äventyrlig familj. Och plötsligt förvandlades bilen Luigi till en flygande bil och de kunde flyga över städer och länder, upptäcka nya platser och göra fantastiska minnen tillsammans. Genom sina äventyr i Italien så lärde sig Sofia och Matteo att vara modiga, att hjälpa varandra och att ha öppna sinnen för nya upplevelser. Och de förstod att det viktigaste, det var att vara tillsammans som en familj och att älska och uppskatta varje ögonblick av sina äventyr tillsammans. Men genom allt detta höll de ihop som syskon som hjälpte varandra. De blev också vänner med Luigi trots hans busiga påhitt. De insåg att han bara ville ha skoj och få dem att skratta. De lärde honom att vara snäll, tänka efter före och visa omtanke. Och Luigi lärde dem att vara modiga, påhittiga och se det roliga i allt. Och till slut så kom de fram till sitt sista mål. Colosseum i Rom. Där så fick de veta att Luigi hade ett hemligt uppdrag. Det var att vinna det största bilracet i världen, som hölls just där varje år. Det var därför han hade kört dem dit. Sofia och Matteo blev förvånade över hans hemlighet, men de bestämde sig för att hjälpa honom ändå. De fixade och pysslade med bilen för att göra den snabbare och snyggare inför racet, och de hejade på Luigi under tävlingen. Luigi visade sig vara den snabbaste och smartaste bilen i hela racet. Han susade fram över mållinjen och vann första platsen. Alla jublade och applåderade för honom. Luigi tackade Sofia och Matteo för deras hjälp och sa att han älskade dem som sin familj. Han sa också att han ville ge dem något tillbaka. En önskan var som skulle gå i uppfyllelse. Sofia och Matteo önskade sig då att få åka hem till Sverige med Luigi och bo med honom för alltid. Luigi blev rörd över deras önskan och sa att det var hans önskan också. Han sa också att han hade en överraskning till dem. Han hade fixat så att deras mamma och pappa kunde komma till Rom och hämta dem. Sofia och Matteo blev överlyckliga när de såg sina föräldrar igen. De kramade dem jättehårt och berättade om alla sina fantastiska äventyr i Italien. Sen åkte de tillbaka till Sverige med Luigi, som en ny medlem i deras familj. De bodde lyckliga tillsammans i ett mysigt hus med ett stort garage där Luigi kunde sova. De fortsatte att resa runt i världen med Luigi och uppleva nya spännande platser. Och så åt de pasta, pizza och gelato. Precis så mycket som de ville. Och så levde de lyckliga i alla sina dagar med massor av äventyr och skratt tillsammans. Och så slutade sagan Ett magiskt äventyr i Italien. Tack för att ni har lyssnat på oss idag. Och tack så hemskt mycket till Gelateria Positano som sponsrade det här avsnittet. Och ni vuxna som lyssnar, om ni har vägarna förbi Göteborg i sommar och köper glass där, så glöm inte att viska Dr. Bajskorv. Tack så mycket för idag, alla härliga lyssnare. Vi hörs imorgon igen och då kör vi igång med sommarspecial. Sov så gott allihopa. God natt. God natt.